Ja, vi ser dem också där bortåt oljefälten här vart det. Försöker ta upp en bra position här uppe på en höjd till vänster om vägen. Vi kan gå upp på... kanske kan gå upp där i och för sig. Ja, Fredrik utgår. Oj. Oj. Ja, vi rullar efter. Ja, jag har kontakt rakt norrut. En fiendegrupp. Ska vi se om vi kan få något schysst läge med bilen. Fan, hörselskydd, det är grejer. Huset rakt fram, Fredrik, döda trädet vänster om klippen där. Kom skott därifrån. Där kommer de. Han käkade lagom med 50 kaliber, känns det. Magasin. Skyttröja. Vi gör avsiktningen. Det här är liv på något jävla konstigt sätt. Eller, vad fiender nedanför? Fredrik, kolla. Ja, vi är uppe på en klippa. Ser ni oss vända med Erik och Asix? Nej, jag vet inte riktigt vart de gjorde avsittning. Så vi kan inte reka heller. 40 grader, Konrad, ser infanteri längre bort, höger om. 40 grader. Ta de här jävlarna som är närmast först. Jag är tillbaka för grejt, Erik. Nej, igen vid vita huset. Vita lagbyggnad. Okej. Okay. Jävlar, det är skitmycket folk. Dra din jävla... ditt pansarskott eller? Var det den jävla... ja, eller vet du... den helikoptern är... den är inte någonstans. Okej. Okay. Nej, inte. Det gick sådär. Höger om lagerbyggnaden. Jag kommer sänka helgen alltså. Gjort. Hopp, det gick bra. Vänster nere vid lilla huset. Vad är det på gång? Ser du? Nu har jag stått med vår explosion.
skitskada. Okej, bakåt, nu är det fan artilleri på oss. Ja. Jag får skjuta med artilleri, vi kommer sticka härifrån. Var befinner sig resten av våra mannar sig? Jag och Tristan lyckades katapulta iväg ner till, ja, till byn vi har igen ungefär, genom att köra på en sten. Uppfattat. Om jag filer in i kockaburren, vad fan det är. Hej. Jag och Fredrik går tillbaka en liten bit för artilleri på oss. Vi försöker skjuta ner den jävla helgen med våra tunga kulspruta. Ah! Shit, trodde du blev skjuten av någon. Jag kommer gå upp i huset här, Fredrik, och kolla om jag ser tanken. Jag hänger på. Ser du kanske Fredrik? Nej. Nej, inte jag heller. Jag ser bara infanterister alltså. Fredrik, vi har 340 grader, berget. Vi kommer ner till ett gäng där. Vad sa du, 300? Jag ser inte det värdet från den här våningen och går upp. Okej, vita lag i byggnaden igen. Höger om lagerbyggnaden vid trädet. Jag är skitskadad i skallen, måste få upp det. Okay. Nära huset. Är ni folk? Typ ja, 50 meter framför det huset ni är vid. Vi skulle behöva hjälp kanske på våran vänsterflank om någon har möjlighet att ta sig den vägen. Jag har inte möjlighet att flytta oss alls just nu. Repetera själv. Vänster om min och Fredrik position skulle vi behöva att några tar upp våran eldställning och täcker där. För där kommer vi vara helt blind annars. Ja, jag håller vänster sida. Jag är på västsidan om det här lilla fina berget här och försöker bekämpa. Ja, perfekt. Det var exakt vad jag menar. Det är en pluton på väg åt det här hållet, så att... Shit! Det är någon som skjuter sönder huset. Ja, det är en som är ännu mer högerut vid nästa vita hus. Ett fönster där. Nej. Så. Konrad, jag och Asics kommer försöka ta oss över till er position, för vi är fan öppna här ute. Ja, det har vi ganska bra här. Ja, det sitter en sniper uppe vid radiomasten nedanför det där plåtskjulet. Jag ser den där jäveln. Utmarkerat om någon har någon jävla scope eller så. Vi ser den.
Det var en jävel på en balkong här på ett hus mitt i byn. Slaktar de med det jävla skyldet. Ska jag komma tillbaka? Eller hur? De bara dyker upp. Kommer en del till precis höger om det nu som är bakom sanddyna. Jag höll på mig här nere. See if this works. Höger om skyldet. Eller skyldet som lagar. Shit, spring inte ut. Ja, jag kommer behöva hitta ett nytt vapen. Alltså jag har skjutit slut alla mags. Erik, A6:an är kvar eller? Rakt österut ser någon också. Hej. Var det någon i ryggen på oss? Ja, det låter fan. I ryggen. Tog han. Tack. Jag ser våra, en av våra grannar ute på i regnet. Jag försöker ta honom. Ja, jag har A6 också. Gå högst upp och så tar du lilla fönstret som tittar ut mot håll. Där har du skit på läget. Kännedom Erik ligger sydost om byggnaden, så jag springer och hämtar honom. Om jag dör så ligger jag där också. Satt ju fiende kvar i duschkummen på vattentornet. Nice. Är det Erik här eller? Jag hjälper till att bandagera, jag är fan sjukvård. Ja, nice, nu är han klara. Ja, men då sätter jag... Ja, jag kan komma in här och bara hjälpa till, så har jag på pappret i alla fall gjort mitt. Ja, ser bra ut. Lycka till. Good job. Hoppas ni har öronproppar i. Jo. Ja, ja. Ja, det är Tim som kör. För det kommer inte göra er något gott när jag börjar skjuta med det. Tim, så kan vi byta plats och kan jag köra. Jag sitter inte i driver. Eller? Höger fram med driver. Det är en brittisk bil. Det är Tim. Det är vänster trafik i England. Jag är utanför. Tim sitter väl i bak eller? Ja, nu sitter han. Okej, fan, weird. Nu är det som att hans gubbe typ spolas fram. Han rör sig skitsnabbt på mig. Sitter i baksätet för mig. Hatten sticker genom taket. Jaha, ja, skitbra. Det här är ju åsamma awesome här alltså. Höger där. Ja, men det är ändå... Det ska vara så. Det är lite hemkänsla med armar som bara bangar in. Vad hände där? Nu var det jag hoppar in. Jag hoppar in. Ja. Ja, jävlar. Okay. Det här var bra. Ja, trippy alltså. Jag gillar inte det här. Det känns inte stabilt. Nej. Vänta, det kraschar eller någonting. Det är två timmar. Ja, jag tänkte säga, det är två timmar för mig här också. För det är två hattar. I'm afraid. Det var det här med getdjuren, jag sa att det var fel. Åh, oh, jävlar. Ja. Ja, det var det. Där sitter Tim kvar, ja. Det är fiender på båda sidor. Okej, vi är mitt bakhåll. Öst och väst. Shit. Erik är nere. Erik gick ner. Det ligger en liten rök här kanske. Men det är bra ändå. Ja, jag tror jag lägger en rally reconnector så det här funkar inget bra. Jävlar, det här verkar stökigt det här. Ser ingen skada på honom. Chefen? Chefen gick ner också. Lägger rök. Kom igen! Nästa man nere. Välkommen tillbaka. Fan. Fan händer. Ja, vi blev skjutna.
Så det är bara att täcka. Jag tror du skjuter på mig. Ah shit, det klickar. Vi är omringade. Ja, men nere. Längs upp med. Ja, alltså. Innan då klickade. Ja, nice. 2 FPS, det är fan så det ska vara. Det är så det ska vara. Det ligger ganska dåligt här. Jag har fått Epic. Fan också. Ja, nu. Trycker lite mer. Alltså, det är inget att oroa sig för. Det ska låta sig. Nu så. Bekämpad. Jag tror det var sista där. Vi har dem även. I ordposten. Ja, shit. I berget. Vi har bra sten här eller? Jo. Helvete jävla! Ja, nu är det dags att flytta på sig för de skjuter på oss. Let's go! Och jävlar, de skjuter på oss! Shit. Ni med optik försöker få tag i den tenten alltså. Full lastad timme. Mm. Timme lastad. Hur många av timme har vi lastat nu då? Ja, 3. Tillräckligt många, tror jag. Jag är ihop det med den där framtiden. Ja, kontakt vänster. Nej. Täcker vi kvaddade. Jag vårdar till. Han har fått Epi och CPR. Vad fan kan han behöva? Ja, jag vet inte. Han har ingen heart rate, så jag fortsätter med CPR här. Ja, vi glömde vi Tim på riktigt. Alltså. Ja, men vad fan. Vadå, var det fel Tim vi slängde in? Vad fan? Du satt ju och meckade honom, så tänkte jag, ja men han tar vi såklart. Ja. Det var ju Tim. Grejen är att det var ju, jag såg ju till Tim. Ja. Vad händer? Ja, han är ju här. Det var ju rätt Tim. Ja. Vad har du på med? De trodde att vi hade tagit fel Tim. Ja, det är lätt hänt förstår jag. Ja. Behöver en frivillig att köra upp den här på vägen? Ni andra täcker och drar på er eldsläng. Ja, taget. Fredrik, jag tar eldställning mot bro. Jävlar, där sköts det. Ja, där är det i alla fall. Alltså jag vågar ju påstå att det är 237 grader. Ja, om du hade levt så hade du hållit med mig. Ja, det är en tung kulspruta inne i stan. 236 grader. Eliminerat tillfället. Uppfattat. Fan vad jävla... Det är en jävla trästubbe där borta. Jag vet inte om du ser den, Konrad. Det ser ut som det satt någon hukad och bara böjd framåt och sket typ. Så här, huvudet ner. En drönare med tung kulspruta. Okej. Oh my god. Nu har jag fan sett allt. Det låter inte bra. Hoppa upp i bil. Oh shit. Skit i Tim. Okej, kör. Alla in. Skulle precis vänta på dig. Bra.
Tror jag att det är här inne precis. Tack. Ja. Var det en till tank också? Ja. Klart på. Luftvärn som skjuter på drönaren där den hänger i luft. Fel tank. Fel tank, vadå fel tank? Va? Vad fan snackar du om? Till tank där. Ja, men ställ dig. T-55an sprängdes lite till, den har fortfarande ammunition kvar. Ja. Vi har en flöj. Se kontakt. 240, högt upp. Nej, kan inte hålla det. Gärna. 40. Där har du en till sån här soldat om du behöver mer magasin. Hittat en skuddlastbil här. Ah shit, han är rakt framför lastbilen typ 100 meter. Så. Ja, det är inte lätt när man har 10 fps och skjuta folk, men det går. Ja, tydligen. Hoppa in med. Antar vi som kör stugg, ja. skutt. Sådär. Så. Vem är det som ligger här då? Jag vet inte. Ska vi kolla? Fricken nere vid det vita huset. Take close. Ja. Kanske. Bleeding. I huvudet. Fan vad något öser, vad är det för något? Åh oh, jävlar! Oj! Nu var han... Vad hände? Nu var armen mot en jättearg. Han som har pilt på chefen. Now. Han ligger precis här. Okej. Okay. Konrad.
vilken scenic revival. Han kommer när du vaknat liv här, ska vi se på utsikt. Bombarna är bara bil. Fan, ska vi dra in Conrad i mer skydd eller ska vi fortsätta försöka reviva mitt i backen här? Oj, oj, oj. Nej, men hörni ni. Jag fattar ett exekutivt beslut och drar in folk bakom och hör det där. Som ni alla andra har dött. Hej, sådär, jag kommer tillbaka, Conrad. Vi är alla stekta, vad snackar du om? Jävlar. Ja, Tim och Erik som stod vid du låg, de började pressa dig där. Oj, nu kommer vi upp en överkram. Yes, vi är kvar där uppe där vi krigar innan. Jag bara vaknade upp, lämnad till mitt öde i ett jävla garage. Alla andra får vara kvar här, men jag blir bara dumpad där borta, okej. Jag plockade upp dig för att jag skulle kunna vårda oss här. Släpade bort mig till världen sen. Men vad fan, vad är det med? Ja, okej, kanske man skulle ge det. Kan... Ja, fan, det var bara flash kvar där. Alltså, bara få 500. Trycker den lite. Jävlar. Oh! Jag jobbar bara med big boys. Big boys. Så. Ja, viss risk för att jag precis bandagerade den här ryssen du ligger död. Oh, nice. Alltså, kommer att skulle bara ligga där. Fan var det som sköt honom? Vet inte jag. Har vi alla uppe nu förutom Conrad? Tror det. Jag är uppe. Vem fan är du? Conrad. Det var en sniper som tog mig. Fy fan. Där gick Asics ner. Han är bredvid vänster om den lilla husvinen. Varför handikappar vi oss här? Chefen är nere också. Där. CPR. Det ser ju jävligt tung ut. Helt okej. Har den varit. Ska vi söka vidare eller ska vi stå och snicksnacka? Vad var uppdraget? Vi kan väl stå och snicksnacka, det blir perfekt. Vi ska ju hitta den jävla Grey-sittaren. Fan vad Grey-sittaren, det var inte det. Så jag har inte läst briefingen. Så. Det här är ju en topphemlig bas. Topphemlig bas där de håller på med kärnvapen bland annat. Jag tror inte att den här byggnaden är en topphemlig bas. Så vi kanske ska söka vidare, jag tänker. Vad lager byggnaden är? En grå byggnad i alla fall. Backar upp. Klart. Övervåningen ser klar ut också. Åh, oh, shit. Jag tror att han har lurat oss. General Gube, alltså. Jag hör snack här innan, alltså. Jävlar. Jag tror... Jag kan inte se det. Jävlar, här var det dimmigt. Det här känns sådär, alltså. Yes! Yes, CPR. Vaken. Jävlar. Det där var risk. Jag kastar granat. Den är inte vänster, rummet är till vänster från mig. Jag
Var det andra hållet klart? Oj. Han har avtagit båda hållen här. Jaja. Där kommer han till. Ja, det var oss. Var det stopp här, eller? Det är stopp där, det kommer till samma rum. Ja, går här. Nej, det är... en cirkel här. Jävlar, vilket ljudsystem. Ha! Ja, bra. Bort det. På något sätt så överlevde jag det här. Skända fred. Två personer här. Kasta en granat. Akta till. Ja. Tim, för helvete. Så att jag kastar in en granat. Tack, har jag. Då är jag. Så. Ja, det var brutalt, Fredrik. Mm. Låg här och han bara... Det är bara det han behöver. DX-gas, Mariana, en jävla gunga. Ja. Och man kan sitta på det, fasen. Jävlar. Festrum alltså. Åh, oh, vad händer här? Spräng. Ja. Sprängdjupet höger. Jag har inga spräng. Inga spräng här heller. Uppsnett höger, sa du. Ja, inte höger. På djupet. Jag skruvade upp den här VX-behållaren. Är det okej, eller? Jaja. Ja, ja. Ja. Wow! Jag går upp. Kör vi. Go, go, go. Stanna för guds skull, inte bara skjutsa på. Jaha. Fan. Det är det värsta Bat-movie. Fan vad coolt. Här har vi ju... Ja, det är här han har samlat in pengar genom OnlyFans. Ja. Hade vi en till väg? De är oskott. Ja, vi hade en till väg. Ja, dra ut till den då. Visa vägen. Vi klippte någon officerare här på vägen. Mm. Fuck him. Ah! Ah! Han är död. Jag hade inga skott. Han var halvt i vägg. Ja. Det var stressigt. Det gick mycket framför mig också. Blinkar han är. Det är någon liten maskin och ryss. Hade du chillat Erik så hade du inte behövt bli skjuten i arslet av mig. Nej men du, jag tror du missade. Nej då. Var det mina skinkor så jävla hårda? Ja, så jävla vältränad. Den här borde vi ta med oss. Vad fan, ja, det kolla upp höger. Det ser riktigt fräscht ut alltså. Om vi kör ut en lastbil här under. Ska vi bara tippa här ner på flak. Kolla ovanför, till höger. Mm. Jag bara tar den, så bara, oh. Det här är bara att ta toe, och sen så bara knuffa den där över klipp. Easy. Den där känner inte ut att vara med oss. Inte direkt. Ja. Man har något kvar. Ja, vi har raketer som är unguided. Ja. Men. Okej, ja, jag hämtar en heli så ni får klara det här till jag är tillbaka. Ja, jobba på det. Du har ju en raket på ryggen. Ja, men det är inte klart bak här, det är därför. Jävla gick ner. Kan ni? Japp. Ja. Nice. Bra jobbat. Ja, det ryker där borta, vad har ni gjort? Jag hällde ner en helikopter bara. Åh. Fan Erik, jag är allergisk, har jag ju sagt. Tim, du behöver komma mer hitåt. Ja, vi måste ut och ta de där jävlarna, så tar de, följ med!
Åh, oh, shit! Han dog ju här istället. Kaptenen dog. Fick ni dem här? Ja, jag har klippt dem nu, tror jag. Eller jag och Tim ska jag säga. Jag ska fan inte ta av kred här inte. Jag vill inte ens se dem när jag bara dog. Ja, jag tror Erik här. Är du kvar uppe, Tim? Ja, jag håller på med Connor där nu. Jaha, var det sådär många jag inte undrar på att man dog? Ja, men vad fan. Det får du ju ge dig. Är du kvar, kaptenen? Ja, jag är kvar. Försöker se var den är. Osäker om jag fick en, annars är en pris uppe där, Fredrik. Jaha, där. Han är död. Ja, bra. Nice. Hjälp! Jag kommer. Slänger spräng. Kör två till. Ser han. Men. Så kommer du ur det. Det var kluster då.